Mitt namn är Mikael Björklund och jag är en glad kille som lagar massa mat och får vara med om massa olika saker. Min workshop går egentligen ut på att få eleverna att våga börja prata och få en positiv bild av det svenska språket. Det är min fokus som jag jobbar på. Det är inte så farligt att göra bort sig och det är inte så farligt att prata och man kan göra mycket saker ändå, för att allt behöver inte vara perfekt. Det bästa minnet ifrån klassrummen är ju det här fantastiska när man ser hela gänget och alla är tillbakadragna och sedan med det här olika som händer i klassen med det här smoothie-tillverkande och man berättar lite om socker och man får skriva på tavlan och sånt. Och det är ju den här omvändningen som är det bästa ifrån att vara hemskt stelt och ganska tryggt ifrån början. För att många av de här ungdomarna som de kan, men de vågar inte börja prata. Och det är det som jag också försöker visa. Att jag pratar ju ingen finska så bra, men att jag försöker hela tiden att man ska prata i alla fall. Det är tosi tärkeää, että tulee joku oikeasti ruotsia puhuva tänne paikalle ja tuota, he kokevat, he ymmärtävät jotain ja pystyvät toimimaan ihmisen kanssa, joka puhuu ruotsin kieltä. Tämä oli varmasti niin kuin hauskin ruotsin tunti, mitä meillä on koskaan ollut. Todella kivasti toteutettu ja oppilaat nauravat ja nauttivat. Det som jag skulle vilja hälsa eleverna så är ju det här med att våga prata fast man inte känner sig helt trygg. Därför att det ger så mycket glädje i framtiden att man vågar göra sånt. För då får man vara med om mycket skojsaker.